lokal väderleksrapport. Som utlovade femdygnsprognosen har den gamla bakgården haft ett ganska rejält högtryck senaste veckan. Solen har varit på ett strålande humör och temperaturen vid middagstid har legat kring 20 grader. Dock väntar vi en förändring under eftermiddagen. Ovanför gårdsmusikantens soffa kommer en viss molnighet att uppträda. Senare fram på dagen kommer molnigheten att öka och risk för spridda skurar alldeles ovanför de båda soptunnorna föreligger. Det var allt för i afton. Glad kuling! Är det typiskt nu? Är det Per? Vad menar du? Att det regnar. Är det typiskt? Ja, det är mycket typiskt. Oj. Ni kan väl ta kussans strumpa här så den inte blir våt. Ja, det var bra det du. Tack ska du ha. Först. Så, nu tycker jag att du ska sätta på dig strumpan, kussan, och dra ner den riktigt över öronen så du inte hör vad vi säger. Åh. För nu måste Ola och jag prata lite om din födelsedag. Åh, men du, det är ingen strumpa. Nej, jag menar godnattmössa. Här har du. Dra nu ner den ordentligt. Mm. Såja, båda öronen. Såja, hör du någonting? Nej, ingenting. Nej, det var bra det. Ja, du Ola, vad säger du nu om tårtan? Ja, det är inte dum tårta. En riktigt, riktigt smaskig grättårta. Och så ljus i också. Ja, det blir gott det alltså. Hallå, stopp! Hallå! Jag vill inte ha någon grättårta. Jag tycker inte om det. Ja, men kossan, du tjuvlyssnar väl inte? Nej, men här var ett litet hål i strumpan just här vid örat. Ja, skyll på det du. Ja, nej, ingen grättårta för min del. Du, för grädde, det gör man av mjölk. Och det vill jag inte ha när jag fyller år. För mjölk och grädde, det drack jag när jag var liten kalv. Jaha, det var bra du sa det. Då får det bli någonting annat istället. Ja, gårdsmusikanten, han hittar nog på något gott. Han är bra på sånt. Ja, ingen grättårta, bara kom ihåg det. Nej. För jag är stor kossa nu. Mm. Ja, du kossan, stor ja. Vet du varför du är så stor? Nej. Jo, det är nog för att du fick all den här mjölken av mamma Rosa när du var liten kalv.